Jaha, då är vi vid Stendörrens naturreservat. Studsvik. Och nu är vi ut på väg över den första bron. Fantastiskt fin dag. 19 grader. Klar sol, massor med folk. Härliga vyer. Vilka fantastiska dag. Nu går vi ut på den andra bron. Se vilka fina vyer. Right. Andra bron. Gungel i gung. Och nu går vi ut på den tredje bron. Där. Lite blåst. Härliga klipper. Fina vyer. Är ju markerat, slinga runt med röda band. Ganska så snälla stigar de andra på. Här var det en rotvälta modell större. Och en till. Så man kan ju anta att det har blåst en hel del. Folk som grillar, badar, solar. Folk på alla möjliga klipphyllor. Så nu går vi tillbaka mot parkeringen. Nu är jag på väg tillbaks till parkeringen. Så att det blev bara en kort tur idag. Så det finns slingor att gå runt om hela området.